Tjenare, Stefan Paulsson Parts här. Idag tänkte vi snacka lite om vinterkonservering och service av marina motorer. För er som är i de tankarna. Vi har förutom då servicesatser med filter och bälgsatser för drev och impellrar, så finns det ju lite andra bra ha-grejer som man kan tänkas behöva. Engångshandskar, nitrilvantar är alltid trevligt. Lite absorbenter, både för kanske kölsvin och durk. Oljesugar, får ett par olika modeller. En mer pumpliknande och en stor som rymmer lite mer olja. Och lite andra bra ha-verktyg. Impelleravdragare, oljefilteravdragare, glykolprovare och inte minst en tryckprovare för drev. Om man nu har gjort lite större servicer och vill testa så att det är tätt. Och glykol, smörj och rengöringsmedel samt lite kannor och trattar för påfyllningen efteråt. Så in och kika på hemsidan.